Du mollen, jag kommer molla honom. Nej, jag mollar inte. Vad är det för bugg? Fan! Dugg du. Ja. Molla, molla, molla. Ja. Yeah. Fan vill du? Fan vill du va? Vad mollar du med det där Harry? Kolla! Hör du mig skjuta? Ja. Kolla, jag har unlimited ammo. Lyssna. Filma in detta, filma in detta. Hey guys, this is H1 Bug 1. Hello guys, welcome to H1 Bug 1. Where we have unlimited ammo. Well, not anymore. I only could shoot like 20 bullets. Cap? Well, actually, no cap.